Hallå där och välkomna till kanalen och ett soligt vårväder här. Och här står jag tillsammans med min kompis. Nej men hallå, Jonas. Som putsar på husbilen. Jajamän, det är dags igen. Ja, det ska vara fint inför säsongen. Ajoja. Men den här filmen ska inte handla om hur man putsar husbilen. Inte den här gången i alla fall. Utan den här filmen kommer att handla om något helt annat. Och vi kom ju för några veckor sedan ifrån en husbilsträff i Vadstena som var välbesökt. Många bilar var vi? En 190-ish, där någonstans. Som hade använt den koden för att få det här speciella priset. Och vi fick väldigt många frågor när vi var där, om vi skulle arrangera fler träffar. Och vi var lite sådär, ja ska vi eller ska vi inte? Hur ska vi göra? Så att vi slängde ut en fråga på sociala medier och vi fick in enormt mycket svar. Ja. Och all den här infon har vi då samlat ihop och lyssnat på vad ni som har svarat vill. Och jag tror inte det är riktigt det vi som ska ta och svara på det här, va? Nej, jag tror det är bäst att vi lämnar över det till våra respektive faktiskt. Ja, för de sitter inne på altanen och planerar och funderar och skissar gör de. Så att de har en plan, har de. En början till en plan, tror jag. Ja, som sagt var. Så hänger ni med i den här filmen så får ni all info så här långt om vad som händer om ett år. Känns ett evighet lång tid, men det går fort. Fort går det. Riktigt, riktigt fort. Så häng med så får ni reda precis på allting så här långt. Häng med! Så tar du stopp. Men där är de. Ja, just det. 15, 16, 17, ja. Ja. Kan... Hej! Hej! Här sitter vi och planerar. Men det är inte förrän nästa år. Nästa år. Men 9-12 maj. 2024 är vi inne i. Så vi sitter här och redan planerar vårt liv för nästa år. Ja. Då ska vi till Kristinehamns camping och stugby. Och hoppas få träffa en hel del vänner. Ja. Verkligen. För det kommer bli så himla kul. Ja, det tänker vi. Ja. Ja. Och vi har ju redan bokat. Ja. Ja, vi har redan bokat. Så vi har ju bokat, om man går in på deras hemsida, så har vi bokat här. 15, 16 och 17 har vi bokat. Och så finns det ett litet grönområde där. Så man kan ha lite aktiviteter och sånt. Och vi tänker mest liksom att ja, men vi sitter och planerar med våra jobbscheman och sånt som är här. För att vi kan ju inte vara lediga när som helst. Nej, det är ju liksom. Men det här nu har vi ju fått klart. Har vi att det klart. Ska vi fixa. Det är bokat och klart och även bokat och klart att vi ska dit. 9-12 maj 2024. Härligt. Ja. Och tillsammans med Don Magnus och Brygghus 19 är det den tredje platsen där. Så är det. Ja, så det är vi tre som kommer att vara där än så länge. Men som sagt, bokningar börjar trilla in lite titt som tätt här nu. Och vill man boka så kan man ju antingen ringa eller gå in på deras hemsida. Som är herrgårdsliv.se. Och så ska man uppge koden komma fram. Ingen bokningsavgift. Nej. Man gör detta. Så det är jättebra. Det kommer ju kanske vara någon aktivitet eftersom Don Magnus är ju med. Och sen så har vi ju din man bakom kameran. Ja, så att, han brukar ju hitta på någonting. Ja, så det, blev säkert något flytande som kommer. Och, Ja, det finns risk för det. Risken finns att det finns en sån aktivitet. Ja. Men som sagt, vi har i alla fall bokat den 9 till den 12 maj nästa år. Och sen är det ju fritt fram. Vill man vara en hel vecka så absolut. Det går ju jättebra och sånt. Men den 9 till den 12 maj. Ja. Och då så kan man ju, det kommer ju komma en länk här någonstans i den här rutan. Som talar om vart man kommer in på deras hemsida. På herrgårdsliv.se. Och det är där man kan boka. Antingen så ringer man.
Eller så bokar man på deras hemsida. Och där finns alla beskrivningar någonstans som du säger. Ja, precis. Mm. Så någonstans i den här rutan så kommer den här beskrivningen. Mm. Ja, så vi ser jättefram emot 2024. Ja. 9-12 maj. Då syns vi där. Hej då! Hej då!